Vilket håll ska vi luta åt mitt håll, eller? Vi ska se. Ja, mot där. Ja. Så ser vi på mosa urdämpar. Nej. Eller? Jag tror det är fint här. Du filmar, va? Bram, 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 bram! Det är 12 och klock. Du får ställa dig bredvid så jag posar lite. Så åker du där. Vad kör du? Ja, typ 10 meter upp. Jaha, okej.